John Lundvik, som gick direkt till final. Ja. Fantastiskt! Mello pratar vi om nu. Ja. Och när är det? då? Oj, 10 mars. Ja, så Du har lite tid på dig. Det, det kanske inte känns så. Ja, men det har gått så himla fort, allting. Ja. Men nu är det ju, ja, först är det andra chans, sen är det, sen är det dags. Mm. Men, ja. men Du är ju faktiskt en person som kanske har bättre förutsättningar än andra för du var van att tävla sen du var väldigt liten. Det är väldigt spännande med dig. Du vet vad det betyder att eh, satsa allt på ett väldigt snabbt lopp. För mm. Du börjar med något helt annat. Ja, alltså, idrott har varit så stor del av, av, min, eh, av min resa. för mm. Jag har lärt mig att på något sätt omvandla talang till färdighet. Mm. Och det har varit ett extremt hårt jobb, men, men eh, det är det värt. Berätta, kanske inte så många som vet hur långt du faktiskt kom. I din Oj, vilken, vilken bild! Uh -huh. uh, nej, jag gjorde, jag gjorde 10,84 som personbästa på 100 meter. Uh, och och, var och, ligger man då i ligan? Oh, jag vet faktiskt inte exakt. Du men, var väldigt snabb. Men, ja, det är ganska snabbt. Uh -huh. uh, så att, uh, var, nu det var inte Hur många SM-guld tog du? Åtta <laughs> stycken. Uh, uh. Det är bra. Och det var egentligen, innan dess så hade du inte helt enkelt liv. Nej, alltså jag kom ju, jag är ju född i, i London och jag är adopterad. Och i, I London så har man ju på något sätt hela världskartan i form av kultur på skolgården. Mm. Eh, och det, det var helt magiskt, och också blir bli tvåspråkig. Sen kommer lillebror... Eh, du blev adopterad i London. Ja, egentligen? Precis, ja, svenska föräldrar. Så Mamma och pappa fick mig när jag var drygt en vecka gammal. Mm. Häftigt. Mm. Och sen två år efter kom min lillebror, Erik. Mm. Ehm, och det här var en fantastisk period. Men sen när vi flyttade då till Växjö, mm. där jag gjorde alla mina utbildningar och har Växjö att tacka absolut för, för mitt musicerande och, och hela min resa. Men jag kom ju som... När jag var sex år så kom jag ju som ett svart barn mm. till en skolgård där det inte var så många andra svarta. Och det här var ju positivt på väldigt många sätt, men jag tror det blev en både kulturkrock för mig men inte minst några av eh, skoleleverna. Och det, fick man, eller det fick jag känna av mm. ganska tydligt från, från ettan till sexan. Det är många år när man är liten. Ja, det är ju det. Och jag hade aldrig reflekterat över att jag var annorlunda. Nej. Att, att I London var du inte det. Nej. jag var inte det. Men du var gjorde barnen mot dig, då, som kändes? Det här skedde genom kommentarer och mm. eh, verbalt. I, idag med I så var det ju en mobbning man var utsatt för. Mm. Men det största problemet tycker jag var att ett ord, en blick kan göra lika ont som ett fysiskt slag. Mm. och Det gör också extremt svårt för kompisarna runt omkring, lärarna att se att det faktiskt försiggår mobbning. Mm. Så det, var, det där var en tuff period. Det var, det var tuffa år. Kunde du berätta för någon, eller börjar man så där som man ofta gör och hör hela tiden, att man tar på sig det själv och berättar inte hur det känns? Jag minns när jag sprang hem från, från skolgården fram till mina föräldrar. Som, som Jag sprang in i köket och satte mig och så frågade mamma och pappa. Mamma, pappa, vad är en neger för någonting? Mm. Och för ett sexårigt barn som aldrig reflekterat över de här frågorna innan så var det ju ganska, det var ju chockerande. både för mig och min, min mamma och pappa. Mm. Men jag har ju gåvan att de är så fantastiska på så sätt att de är pedagoger båda två. Och kunde förklara på en sexåringsnivå var, varför jag var annorlunda. och, och varför vad, vad det här... Det så fick jag förklara att varför att jag har min, min hudfärg. Eh, och Sen fick jag förklarat varför jag har mitt hår och var jag mm. kommer ifrån. och hela den biten. Mm. Så det blev mycket lättare att förstå att jag faktiskt var annorlunda. Eh, men det här fortgick ju liksom ändå men jag hade ändå fått en acceptans i mig mm. själv att då, nu är jag annorlunda. Och det är ju så många som du delar det här med. Exakt. Och Många säger att det sitter kvar hela livet någonstans. Mm. Och Det tror jag inte de som säger de här sakerna kan uh, förstå. Så verkar det ju. Nej, och det är väl det som är så synd, för att det här försiggår ju liksom på arbetsplatser för vuxna, för barn, män, kvinnor, mm. pojkar, flickor. Um, och igen, det är så svårt att sätta fingret på det, för att det syns inte alltid. Mm. Uh, och jag har ju... Jag tycker det är så fantastiskt, idag när man har fått den mediala plattformen mm. på grund av Melodifestivalen och låten mm. My turn att man faktiskt når ut till folk idag. Mm. Och kan verkligen berätta. Ja, Men du, det är ju, om vi, vi får inte hoppa över det här. Du har sagt någon gång att du sprang ditt, vi, ditt mm. livs viktigaste lopp. Mm. Och Det var faktiskt innan du visste att du var så snabb. Inte så. Precis. Berätta, vad var det? Um, vi hade ju på skolan, Öjabyskolan, som jag gick, en fantastisk skola mm. där man går ner för en backe och så kommer man till Och Där ligger sjön och där finns det även en sprintbana på, på åtta, åtta banor. Och Vi hade fridrottens dag och alla barn skulle ju testa på olika typer av sport. Allt från kula till längdhopp, you name it. Men i sedvanlig ordning så avslutas dagen med det här sprinterloppet. Mm. Det, det var nog 80 meter, 80 meter. Till och med. Ja, ja. <laughs> Någonstans emellan. Och där står ju alla vänner och lärare och hejar på. Och Just i det här loppet eh, står jag på bana 5, jag minns det som igår. Och eh, Det finns två av de här personerna som har varit elaka under, under mina år som barn, På grund av att jag var annorlunda. Och jag hade ju stort hår den här perioden och så hade jag runda glasögon. Och Jag hade fått slängar hela dagen, liksom, och just de här slängarna... med Jävla neger! Vad, vad, usch! Ja, Stick hem med dig. De här sakerna som gör så ont. Och Det var, det var på något sätt nu är det nu eller aldrig. Och så var det klara, färdiga, och så sprang vi. Och När de andra var halvvägs då var jag i mål. Och, Man får nästan ja, rysningar. Men för var först, du förvånad själv att du var så snabb? Ja, faktiskt. Men, men det var så viktigt i loppet. För första gången så var jag bäst på någonting. Mm. och jag fick således acceptans för, för att jag var bra på någonting. Och även de som var elaka... Det blev, jag blev liksom accepterad av dem. och, och det, var, det var ett stort ögonblick. Det var mycket som hände. Mm. Det vände bara där. Ja, det gjorde det. Men du, det var en mamma som är, har en dotter som är rätt bra på det där också. Exakt. Inga-Lill Klyft var där, Jaha. som har en fantastisk dotter, Carolina Klyft. Mm. Också en enorm förebild, både som människa och sportsligt, tycker jag. Men hon kom fram och sa, men du, Jan, du är ju riktigt duktig på det här. Ska du inte komma upp till IFK Växjö och, och testa vara med? Och det... Det gjorde jag ju. <laughs> Men du, det låter så enkelt. Ja. Du springer snabbare än alla andra, och inte bara snabbare. Du var väldigt mycket snabbare. Mm. Ändras allting då? I vissa fall, som för, för mig, så gjorde, det, så gjorde det. För att på något sätt så jag var jag tvungen att bevisa att jag, jag var bra. Att jag duger till. Mm. Eh, och Sport är ganska bra sätt mm. att bevisa att man gör det, Framförallt i sån enskild sport som sprint. Mm. För där är, Det är ingen lagsport, det är mm. du mot resten. Mm. Eh, och det blev så tydligt, för att de andra blev ju de blev ju slagna. Verkligen. slagna. Ja. Det är en viktig historia. för att Man undrar vad som rörde sig i huvudet på de där mm. elaka som slängde de här kommentarerna mot mm. dig. Nu ska du snart upp på Sveriges största scen, för det är det ju verkligen mm. Melodifestivalen. Men du hade väldigt många som lyssnade på dig när det gäller en annan låt också, som du inte framförde själv men som blev en riktig hitlåt. och oh. Det var det du skrev till när Victoria och Daniel gifte sig. Mm. Ja, vi ska lyssna. Okay. If God was to describe you Berätta. Du hade inte berättat för dina föräldrar, sa du till mig. Nej. Du satt i Växjö. Exakt. Uh -huh. Nej, men det, här, det här var ju en, en hemlighet. Eh, låten skrevs med Jörgen Elofsson, uh -huh. också en fantastisk låtskrivare och producent, eh, som också nu är med i Mello. Mm. Häftigt. Eh, och det här var ju jättehemligt. Och jag kunde inte säga till någon, vi hade ju tystnadsplikt. Uh -huh. Eh, men jag satt i, i Växjö i, i soffan med mina föräldrar och det var kaffe och bullar och allt som hör till för att titta på det bröllopet. Så kom låten och så står det mitt namn på, på rutan när de sjunger och mammas reaktion. Vad, vad, vad har gjort? Ja, <laughs> vad också, helt, det var magiskt. Det var lite som det där loppet. Ja, verkligen. Ja. Även det var också one of those moments. Ja, jag förstår det. Du, du kommer ha ett sånt ögonblick igen, men innan det så ska du faktiskt sjunga här mm. vilket ju är jag är väldigt glad för. Vad är det för låt? Det är ju My turn, mm. eh, Mellolåten som, eh, som Sverige hjälpte mig att ta mig till final med. Uh -huh. eh, och Den handlar just om det här, ta chansen när du får den mm. eh, och min resa i både livet och musiken. Mm. Så att den är, varje ord betyder så mycket. Mm. Och förmodligen så är det många som är i tuffa situationer, mobbade, som ska ha nytta av att lyssna på den här. Mm.